Om du får tippa då, imorgon. Mm. Ja eller nej? Ja. Ja eller nej? Ja. Klart vi får det. Ja. Ja, vi får det. Får vi det? Ja. Jag tror det. Jag tror det. Jag har den känslan i magen. Alltså jag är för vidskeplig för att uttala mig sånt. Ja. Vinner väl inte imorgon? Klart vi vinner. Vi vinner väl två röster. Men det räcker.